kaffeodling på Kebnekaise. Jag ringer länsstyrelsen i Norrbotten. Välkommen. For information in English, press 1. Arvid Boström. Är på semester. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jo, jag hade några frågor om det här klimatklivet. Ja, absolut. Jo, jag hörde på Sveriges Radio för några dagar sedan om att man inte ska bry sig om såna här växtgränser så mycket längre. Olika planteringszoner. Just det. Och så jag håller på att dra igång ett projekt och ragga investeringar till ett kaffeplantage på Kebnekaise. Ja, men vad häftigt! Och då undrar jag om det skulle vara ett projekt som man skulle kunna ansöka om stöd för. Jag tror inte det, men kan du vara så underbar och skicka en sån här kortfattad mail till mig så jag kan kolla upp det där ordentligt och sen att jag, det kan också finnas andra investeringsstöd som kan omfatta det. Så om du kan du vara snäll och bara kortfattat beskriva vad det innebär och liksom vilka insatser det som, alltså som krävs. Och jag kan kolla upp om det inte är klimatklivet så kanske det kan finnas, för det finns hur många som helst andra typer av stöd som kan kanske vara hjälpsamma. Så är det okej för dig? Ja visst, men jag trodde klimatklivet handlade om att minska koldioxidutsläppet. Alldeles riktigt. Men det finns en del också begränsningar i själva projektet. Alltså man måste kolla på lönsamhet och man måste kolla på hur mycket koldioxid utsläpp det handlar om. Det är ofantliga mängder eftersom man slipper alla transporter från, för att kaffe odlas ju vid ekvatorn. Och, men det då tror jag att du kan absolut ansöka om. Men nästa ansökningstillfälle, den är ju... 1-8 november. Ja, november, men, exakt. Precis, men jag tänkte förbereda bara lite. Och då tänkte jag... Ja, men det är ju jättebra. För att det är ju Kebnekaise är inte bara en lämplig plats, utan det är den enda platsen för att arabikabönor måste växa på en höjd minst 1000 meter. Mm-hmm. Så ju högre upp desto bättre för aromen. Men gud vad spännande. Alltså, jag tror inte att vi har haft något liknande ansökan tidigare. Så det hade varit jätte. Alltså det var roligt att du ska att du kommer in och du ringer mig. Så det blir alltså gud vad spännande. Ja, för det är nya affärsmöjligheter med de här klimatförändringarna. Jo, men det är ju verkligen det. Mm. Men gud vad spännande. Men skulle vi kanske, för att, alltså jag sitter lite så här olämpligt nu, men skulle vi kunna kanske, jag vet inte, boka ett, alltså om du vill ha ett möte där vi kan diskutera med det och så, om vi kan gå igenom själva ansökan, vad som behövs vad ansökan inkluderar. Jag tror att det finns ganska mycket information där på hemsidan, alltså just alla steg och vad det som behövs. Men om du skulle känna att det kanske är bättre att vi går igenom det alla punkter tillsammans, så kan vi absolut kanske boka en tid som vi kan gå igenom själva ansökan och prata mer om det. Ja, nej, men jag börjar med att skicka ett mejl. En sista fråga också. Det står att klimatstödet gäller koldioxid och andra växthusgaser. Just det. Och vilka är de andra som det gäller? Jag har här i förordningen hade vi hårdfoglåsantor med, jag ska se här, växthusgas, koldioxid, metan, diggväv, oxid, fluorox, kolvätten. Det finns hur många som helst här. Men i H2O är det med också? Jo, den är ju absolut. Är den med? Absolut.
Jo, den är med. Jag kan dubbelkolla det där, men absolut. Man kan söka bidrag för att minska sina vattenångsutsläpp? Jag ska dubbelkolla det där. För vattenånga är ju den största växthus... Jag har förordningen framför mig, men... Ja, kolla då. Står det H2O där? Vattenånga? Jag ska se här... läsa här så att jag inte säger någonting dumt. Nej, jag ser inte den. Nej, jag ser inte den specificerat här i förordningen. Men det är ju den största växthusgasen. Borde inte den inkluderas också? Jag ska se vad växthusgas och sen koldioxid, metan. Och det är dessutom den växthusgas som har störst påverkan på uppvärmningen. Mm-hmm. Jag håller med dig helt och hållet. Vad ska du... Atmosfären innehåller ju 100 gånger mer vattenånga än koldioxid. Ja, alltså, jag måste säga att här i förordningen, den är inte... det är koldioxid som står som torst. Ja, men du vet ju att vattenånga ingår inte som växthusgas i klimatklivet. Inte som jag kan se det, men jag skulle behöva kolla upp det ordentligt. Men inte som jag kan se det direkt på, inom förordningen som sagt. Men jag mejlar dig alltså. Men alltså, gud vad snällt. Tusen tack, så håller vi kontakten. Och tack så jättemycket för visat intresse. Alltså, det är så himla glad. Och så himla glad att du ringer. Ja, ja men vi hörs på mig. Ha det bra. Tack så mycket. Hej. Tack för att du lyssnade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.